Vi ska flyga med drönare. Jag tror inte många av oss har gjort det innan. Det känns ju som många liksom lär sig av det. Eller många gör det idag liksom, i sina videos. Och om man har flugit med en sån stor vågar man ju, inte för att jag kommer att flyga med den, men liksom, om man har sett hur det fungerar så vågar man ju köpa en sån liten lätt set. Jag är otroligt taggad på att kolla vädret. Alltså det är så fint. Solen lyser. Let's keep this space. Det är så jävla fint här. Så big respect for alla filmmakers. Jossa päätös